Det ska handla om jakten på likes nu i sociala medier. Sociala medier tar ju allt större plats i mångas liv. Och även om undersökning efter undersökning visar på att det får oss att må ganska dåligt faktiskt. Mm. Och i synnerhet, vågar jag påstå tror jag, att så drabbar det unga flickor mer än alla andra. Mm. Och inte minst därför så finns det ett projekt som heter Misslyckad. För så uttalar, det är inte misslyckad utan det är misslyckad. Nej, lite viktigt med den, misslyckad. Ja, jag förstår, bra. Sköta till sig. Linnea, välkomna hit. Tack. Vad är det för, berätta om den här kampanjen då. Nej, men misslyckad kommer från ett initiativ där man helt enkelt har gjort en undersökning. Där det kom fram, precis som ni pratar om, att så många unga mår jättedåligt på nätet. Mm. En av tre tjejer känner sig misslyckade. Mm. Och då är denna undersökning gjord på 12-16-åringar. Så att den känslan börjar väldigt tidigt. Och då kommer ju detta projekt också att man har märkt att men unga vill faktiskt prata om det i skolan. Mm. Vad är skälet att de känner sig misslyckade då? Alltså det är de här ouppnåeliga idealen som nu finns på sociala medier. Att det är så mycket man ska uppleva och hinna med. Och att man ska helt enkelt vara perfekt. Och att det är just därför många känner sig väldigt misslyckade. För att man ser någonting på en bild som man själv inte känner att man kan uppnå. Mm. Exakt. Man ska vara ung, framgångsrik, snygg, ha ett kroppsideal. Mm. Man ska ha en bra kropp. Man ska, och så är man liksom... Och sen precis som vi är i serien så möter vi, är vi ute på en högstadieskola. När vi möter unga, som, alltså det är verkligen så gripande för att de är så här... jag känner mig inte lika speciell. Nej. För att jag ser ut som jag gör. Mm. Och det är liksom 13-åringar, killar och tjejer. Precis. Som, och det är så svårt tycker jag. Jag har en 14-åring och en 17-åring hemma och det blir nästan som en besatthet. Och det är svårt som förälder, även om man är införstådd i problematiken. Och till en stor del kan känna av sånt själv ibland. Och prata om det, vilket jag försöker göra. Men det är som en blockering. Mm. Men det... hur tycker ni att man ska försöka hantera det och nå fram? Ja. Det spelar ingen roll vad jag säger. Nej, men det är väl lite där vi också vill upplysa om att man faktiskt inte är själv i den här känslan. Att det är viktigt att man inte känner sig ensam i att verkligen känna sig dålig. Och att det är så många som gör det och att verkligen upplysa att det inte är så här det ska vara. Och att istället då... För att känna sig misslyckad så ska man känna sig som misslyckad. Mm. Och när vi började liksom engagera oss så här mot näthat och liksom att man ska känna sig stark på nätet så var det någonting vi började med när vi gick i skolan. För att vi kände så här, för att det är lite så, om inte jag är en offentlig person, den som näthatar på mig eller de jag ofta också jämför mig med, det är mina klasskompisar, det är de som finns runt omkring mig. Liksom. För att ingen vet ju vem jag är annars. Liksom. Så att det är ofta att man bara kan kolla sig runt och så är det någon av de personerna som har skrivit hat om mig. Och därför så är det väldigt viktigt att få in det i skolan. Och jag menar, denna undersökning visar att elever vill ha detta på, liksom, på sitt schema. Och skolan är också en plattform där alla ungdomar verkligen möts. Mm. Att det är där alla kretsar och det är där mycket händer eftersom du spenderar ändå hela dagen där. Mm. Vi har, eller ni har möjligen satt ihop en liten lista. Mm. Och så ska vi ta och titta på den. Ja, gärna. Och den listan handlar om vad man ska tänka på. Mm. Kom ihåg att du inte är ensam. Men det är den här ensamkänslan att det är inte bara jag som känner mig så dålig eller som känner att nej, men jag når inte upp till detta. Att man inte sitter hemma och liksom gräver ner sig i den känslan utan att vi lyfter detta allihopa tillsammans. Och inte bara kommer ur det. Precis, och det är också viktigt att så här, visst, vi är inte ensam, men också så här, det ska inte behöva vara så här. Och att man tillsammans kan hitta den känslan att inte bara det, ja, men jag mår dåligt och du mår dåligt. Vi ska inte må dåligt. Mm. Vi måste liksom så här, ta ett stand för att men prata om det. Och så här, kanske folk som har stort inflytande, om det då kommer till andra punkten, mycket är manipulerat. Och det är väl som har varit lite så olika trender där så här offentliga personer går ut som jag säger att jag flyttar faktiskt ihop min mat när jag äter frukost och så. Man förskönar, förfinar, retorcherar, lägger på filter. Men problemet är ju att man ska jämföra sig med andra. För om man gör det så kommer man ju alltid förlora. Det finns ju alltid någon som är rikare, snyggare, reser till mer exklusiva mål. Man kommer alltid förlora, så man måste ju bearbeta oss och släppa den idén att jämföra sig. Mm, det var där sista punkten. Det viktigaste är att du duger som du är. Att man måste inse att man verkligen, som du säger, duger som man är och att man får liksom anamma det. Men ni vill ju driva det här projektet nu och brinner ju för att många unga, framförallt unga tjejer, ska komma dit. Vad var liksom vändpunkten för er?
Vad fick er att känna så här? Men vet ni vad, jag skiter nu i vad folk tycker och tänker och gör. Alltså det är nog också så här, när man går i skolan så är man väldigt mycket i en bubbla. Man tänker att om någon säger så här, alla tycker detta om dig. Då, i mitt huvud då tycker alla människor detta om mig. Och det kanske är en åldersgrej, men också att vi fick träffa många. Vi hade en väldigt viktig rektor på vår skola när vi gick gymnasiet som heter Petra, som så här lyfte oss lite ur den bubblan när vi inte mådde så bra och var så här, alla tycker inte detta om er. Nej. Det kanske är tre personer och man behöver inte gilla alla människor, men att man liksom kommer ur den bubblan. Mm. Och när man väl gör det så är det väldigt så här, det är skönt att man inte alltid, framförallt som tjej tror jag man ofta har lite så här komplex att man ska vara den här sköna bruden. Man ska inte bry sig för mycket, man ska inte prata för högt, man ska inte, för då kanske folk tycker saker om dig. Men när man väl kommer ur den bubblan att så här, oj. Mm. Mm. Men vi har ju också levt i detta så länge att vi har ändå haft sociala medier i större delen av vårt liv. Mm. Och att man då hela tiden ser så många bli skadade och alltså att vi själva har ju stött på det. Att man då känner att någon gång så känner man ju, nu har det ju runnit över. Att nu får det faktiskt räcka. Och det var ju verkligen det som slog oss typ samtidigt. Att nej, men så här ska det inte vara. Och någon, alla, alltså, någon måste ingen, göra ja, ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Mm. Det var väl lite den känslan som... Folk är så jävla ouppfostrade på sociala medier ofta. Mm. Det är som att man glömmer bort den arenan. Korkade. Men jag tänker att det är lite så här också. För att när jag växte upp så var det också så här... Mina föräldrar har varit jättebra på så här, hur man behandlar andra människor och behandlar andra som du själv vill bli behandlad. Och så här, var en snäll och schysst person. Men så är det precis som att det finns en, sen finns det något block när det kommer till internet. Att där ska inte det, där pratar man inte ens om det. Jag menar, när man kollar på alla som växer upp idag, folk har ju iPads när de är så här, typ 2 månader. Så då är det så här, uppenbart så kommer det vara mycket lättare för dem att börja med sociala medier. För de är så vana vid liksom, elektronik. Så därför måste man prata med unga ännu tidigare. Och vad är bättre då än egentligen att lära i skolan? Jag har en liten modell så jag kan dela med mig. Om någon någon gång andas något som är tråkigt. Mm. Det kan vara en tråkig värdering. Det behöver inte vara elakt, för det är det väldigt sällan. Men bara något som inte tillför mig något. Jag blockar direkt. Mm. Ja. Det är ingen mänsklig rättighet. Nej, och du mår inte sämre. Nej, jag mår inte. Jag skiter efter. I det. Ja, precis. Jag vill inte, varför ska jag ha den där pulvret i min telefon? Nej, men det är väl lite så att det viktigaste är faktiskt att jag trivs på mina sociala medier. Ja. Inte att andra tycker att mina sociala medier är bra, utan att det är som i verkliga livet. Jag måste ju må bra för att liksom kunna vara där. Rätt. Samtidigt som det finns en viktig sak, att så här... Jag kan tycka att eftersom jag, till exempel på Facebook och Instagram, jag följer personer som är väldigt lika mig oftast, som delar mina värderingar. Mm. Och det gör ju folk som också har väldigt skeva värderingar. Så att den här motvallsgrejen ibland, om man har den liksom styrkan i sig, så tror jag det är väldigt viktigt också att när man ser folk bara skriver negativa saker, liksom, det bara går runt och runt i en cirkel. Liksom, för att alla jag följer på min Facebook, de tycker också det här om det här folkslaget eller sådär. Att det är väldigt viktigt ibland att liksom försöka bryta den cirkeln och bara så här, fast vänta lite, så där är inte verkligheten. Jag har en annan sorts verklighet än det. Och, men som du säger, man måste ju också... Ja, men den informationen går ju att hämta från många kanaler. Men man ska ju inte behöva bli utsatt för taskigheter. Då bara, varför står det 14 på din? Det är min pappa och min lillebrors tröjnummer när de spelar handboll. Lugi. Där ser man. Men Isa och Linnea, otroligt mycket bra råd förstås. Vad önskar ni någon hade sagt till er för några år sedan när ni var mitt inne i det? Alltså det är lite det vi har försökt sammanfatta i webbserien. Det skulle jag faktiskt verkligen säga. Att denna webbserien är verkligen det materialet vi hade önskat att vi såg när vi var mitt i den här bubblan. Precis. Och hur hittar man den? På misslyckad.se. Nu är det ju en hemsida så det går inte att misslyckad. Precis. Så att misslyckad.se, men tänk alltid misslyckad. Och ni samarbetar bland annat med Jenny Klebom som ju var barn- och psykolog här i Nyhetsmorgon så länge sedan. Med Jenny och sen Ikona Pop och Ida Klebom som har gjort den här t-shirten. Åh, vilka förebilder! Starka kvinnor allihopa där. Projekt. Bra projekt. Tack. Mycket bra projekt. All lycka med det. Och blocka. Jag ska börja. Blocka. Ja,